Hej allihopa, jag heter Linnea och är er julvärd i år. Vi har haft mycket att göra under det här året. Men vi har mycket att erbjuda och mycket idéer nästa år. Nu finns det sista numret på tidningen i alla Järfälla bibliotek. Innan jag tänder ljuset så ska jag lämna över till San som vill dela med sig något. Hej, jag heter San. Jag ska presentera alla mina favoritfilmer 2019. Och det är nummer 5. Toy Story 4. Det handlar om leksaker på äventyr. Det är en spännande och rolig film. Nummer 4. Detektiv Pikachu. Det är en Pokémon-film. Nummer 3. Leonkungen. Det är en repris på den gamla tecknade filmen Leonkungen. Fast denna gång är det helt datagjort. Den ser verklig ut. Nummer 2. Maleficent 2. Ondskans herrgudinna. Det är en äventyrfilm. Och nummer 1 är Godzilla. King of the Monsters. Jag gillar filmen för det har allt jag vill ha i en film. Som spänning, action, sci-fiction. Nu tänder jag ljuset. Sådär ja. Nu vill jag önska er en god jul och gott nytt år. Nästa år tror vi på redaktionen att vi har mycket idéer och mycket skoj att framföra er. Men innan jag säger en härlig god jul till er så vill Erik lämna en julhälsning också. Så ha en riktig god jul. God jul och gott nytt år önskar jag Erik och redaktionen.